Ja, Gunnar Strömmer, de här mördade 14-åringarna, de har hittats i Nyköping och Upplandsbo och enligt uppgift har de då fallit offer för gängvåld. Vad är din bild av det här händelsen? Ja, jag har ju också bara tagit del av uppgifterna medialt och det är klart att redan det faktum att de tycks vara mördade är ju fruktansvärt. Och om det är så att de också fallit offer i ett gängkriminellt sammanhang så är det en mycket brutal bekräftelse på hur den här brottsligheten tar sig allt mer våldsamma uttryck och blir allt mer, vad ska vi säga, likgiltig inför konsekvenserna för enskilda människor. Mm. Baserat på de uppgifterna som finns, tycker du att gängens våld har nått nya nivåer? Jag kan inte dra de slutsatserna baserat på de uppgifter som nu finns i det här fallet. Nu måste det ju göras en ordentlig förundersökning och så småningom får vi hoppas att det leder fram till att några kan lagföra så att det kan bli en ordentlig rättslig prövning av det här. Men vi kan ju bredda bilden och säga att det finns väldigt många exempel på att den gängrelaterade brottsligheten har blivit mer brutal. Den tränger längre ner i åldrarna. Det gäller både brottsoffer och brottslingar. Och att den också tar sig allt mer brutala och urskillningslösa uttryck. De här hade ju omhändertagits enligt LVU och bodde i familjehem. Vad ställer det för krav på att samhället skyddar dem? Det ställer höga krav på att samhället skyddar barn och unga i den här typen av utsatta situationer. Jag tycker också att vad det verkar, baserat på de uppgifter som nu då har kommit fram, så understryker också att det här snittet mellan sociala insatser och rättsliga insatser det är utsatt nu för ett helt nytt tryck när den brutala brottsligheten rör sig så långt ner i åldrarna. Så att de reformer vi nu genomför det måste omfatta både det rättsliga och det sociala om vi ska kunna komma till rätta med de här problemen. Okej, tack så mycket.